Då övergår kammaren till att debattera näringsutskottets betänkande 16, Natura 2000-tillstånd vid ansökan om bearbetningskoncession. Och innan debatten påbörjas vill jag informera om att många talare anmält sig till den här debatten och till flertalet andra debatter idag. Debatterna kommer alltså att pågå längre än tidigare aviserat. Det är därför inte säkert att alla ärenden hinner debatteras före klockan 23.00. De debatter som kvarstår klockan 23.00 läggs sist på morgondagens arbetsplenum. Och med det så går ordet till Mattias Jonsson, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Så, tack så mycket, fru talman. Och nu ska vi då gå över till en debatt här om Natura 2000-tillstånd, NU16. Och jag skulle vilja börja med att säga att Sverige utmärker sig som en av världens mest anrika gruv- och mineralländer med stor tillgång på malm och mineraler. Och det här har ju varit en stor faktum faktiskt för att vi kunde ha det välståndet och den välfärden vi har i det här landet. Och det känner jag mig väldigt stolt över. Samtidigt ser vi att våra mineraler kommer att än mer omfattning betyda väldigt mycket i den gröna omställningen som vi faktiskt är mitt i. Det kommer efterfrågas mer, inte minst på innovationskritiska metaller och mineraler. Det här är nödvändigt för att utveckla nästa generationens vindkraftverk, exempelvis elbilsbatterierna. Andra produkter kommer i hög utsträckning att vara beroende på att vi i vår omställning att vi har tillgång till de här mineralerna. Således är då åtgärderna för att underlätta för gruv- och mineralnäringen viktiga insatser ur ett ekonomiskt perspektiv, men också ur ett klimatperspektiv naturligtvis. Fru talman, det är också viktigt att konstatera att gruv- och mineralnäringen har och haft en väldigt tuff tid under pandemin. Det är många företag som har lagts ner, liv har gått förlorade och många har gått in i arbetslöshet. Och även gruv- och mineralnäringen är drabbad. I en tidigare debatt i de här frågorna i den här kammaren påpekade jag vikten av att planera för extraordinära åtgärder. Men samtidigt ser vi också att den här krisen där man behöver gå in med ibland speciella åtgärder är väldigt svår att säga vilka konsekvenser det långsiktigt får. Det är väldigt svårbedömt och vi vet heller inte hur utdragen den här krisen kommer att bli. Spridningen av viruset eller covid-19, det riskerar ju att slå, både har slått men också slå framåt väldigt hårt mot prospekteringsföretagen och gruvbolagen. Och det där är ett bekymmersamt läge som vi behöver bevaka härifrån riksdagen också. Fru talman, mot den bakgrunden så bör det framhållas att regeringen aktivt har fokuserat på de här frågorna och tillsatt två stycken nya utredningar som rör just tillståndsprövningen vid gruvverksamhet. Bland annat vill jag lyfta nya bestämmelser i minerallagen som den här kammaren tidigare har fattat beslut om, vilket innebär att undersökningstillstånd som har förlängts har också visats att det finns, när det finns synnerliga skäl, att vi kan då ett års förlängning från 1 juli 2020. Och det här är ett viktigt beslut som har tidigare fattats. Samtidigt har regeringen tillsatt utredning om en modern och effektiv miljöprövning så sent som i augusti 2020. Där en särskild utredare har uppgift att se över nuvarande system för miljöprövning och lämna där konkreta förslag på ändringar och åtgärder som krävs för att uppnå en modernare och mer effektiv miljöprövning. I direktivet som utredningen anger är syftet att underlätta för miljö- och klimatförbättrande investeringar och åstadkomma, som är så viktigt, en snabbare och enklare prövningsprocess samtidigt som man bibehåller ett miljöskydd och att det säkerställs. Det står också tydligt i den här uppdragsbeskrivningen att utredaren även får föreslå andra förändringar i det nuvarande miljöprövningssystemet som bidrar till en grön omställning. Genom mer förutsägbara och effektiva prövningsprocesser som förkortar prövningstiden och minskar administrationen samtidigt som miljöskyddsnivån bibehålls. Där ingår också Natura 2000-tillstånd.
i det som då ska också ses över, analyseras av utredaren för en snabbare och enklare prövningsprocess. Jag vill också påpeka att regeringen så sent som i mars i år, det är inte jättelänge sedan, uppdrog en särskild utredare att se över prövningsprocesser och regelverk i syfte att säkerställa en hållbar försörjning av innovationskritiska metaller och mineraler. Det här är viktigt också för att många gruv- och undersökningsverksamheter kan det innebära olägenheter. Därför behövs de här utredningarna göras. I exempelvis markägarnas andra rättighetsinnehavares rättigheter samt att gruvdrift har en omfattande påverkan många gånger på närmiljön. Det här behöver då utformas tillståndsprocesser som effektiv handläggning, vägledande för den prövning som görs, såväl stöd i minerallagen som i miljöbalken. Och fru talman, som redovisas pågår då en översyn av de här frågorna idag, just nu. Och det arbetar då en utredare för närvarande att lämna förslag på åtgärder för att uppnå en mer modern och en mer effektiv miljöprövning. Som också redovisas ska utredaren lämna sitt slutbetänkande till regeringen senare i år 2021. Och tillåt mig upprepa ett par punkter jag nämnt här tidigare i den här debatten. En utredning har alltså tillsatts för att se över nuvarande system för miljöprövning. Och en särskild utredare har fått uppdrag att se över miljöprövningsprocesser och regelverk. Bägge de här utredningarna har till uppgift att i år inkomma med konkreta förändrings- och förbättringsförslag för att skapa en effektivare, snabbare och väl utformade tillståndsprocesser. Och nu lägger då oppositionen ett utskottsinitiativ som bryter ut delar av den här helheten, läst då Natura 2000. Man kan fråga sig om det är bra. Svaret är nej. Ser vi vilka konsekvenser det här kan få? Svaret är nej. Är det ansvarstagande? Svaret är nej. Är det ett privilegium som utnyttjas av oppositionen? Ja, så tror jag att det är. Vi bör definitivt, enligt min mening, invänta de utredningarna för att få en mer effektiv och snabbare tillståndsprocess. Som socialdemokrat är jag oerhört stolt över vår gruv- och mineralhistoria i vår nation och vad det har betytt. Jag är lika stolt när jag blickar framåt vilka möjligheter vi har när vi tittar på de här frågorna. Och fäll då inte krokben och skapa falska förhoppningar att bryta ut en del när vi har två utredningar som ska presenteras i år och där vi kan ta de mått och steg som är rimliga för att det här ska fungera hållbart längre fram med snabbare tillståndsprövning som är hållbar. Och med det, fru talman, vill jag yrka bifall till vår reservation. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Birger Lahti, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, näringsutskottets betänkande Natura 2000 tillstånd vid ansökan om bearbetningskoncession. Men jag vill börja med att försöka förstå eller klargöra lite för mig själv vad Natura 2000-området är för något. Så här skriver Skogsstyrelsen. Syftet med EU:s art- och habitatsdirektiv och fågeldirektivet är att skydda djur och växter från utrotning och att förhindra att deras livsmiljöer förstörs. Direktiven innebär att Sverige har ett långsiktigt ansvar för att säkerställa att utpekade naturtyper och arter finns kvar och har gynnsam bevarande status i landet. När det gäller Natura 2000 har Sverige listat cirka 4 000 områden som ingår i ett nätverk. Och många av dem omfattas även andra områdesskydd som nationalparker, naturreservat eller biotopskyddsområden. Så det är alltså 4 000 områden med en yta av 7 miljoner hektar. Och det är väl bra att vi skyddar livsmiljöer för att bevara arter och biologisk mångfald. Men då kan jag inte låta bli att ställa några frågor till mig själv igen. Fru talman, när vi har de här områdena på 7 miljoner hektar,
som vi ska hantera varsamt, och det är bra, och lägger på 2,4 miljoner hektar skogsmark som är formellt skyddad, plus då frivilliga avsättningar som med skogsindustrin uppgår till 25% av den produktiva skogsmarken som är 23,6 miljoner hektar. Det vill säga lägg på de här 5,9 miljoner hektar frivilligt avsatta. Och som information bara så är 62% av formellt skyddade arealerna i fjällnära regioner. Givetvis kan några av de här arealerna omlappas och det kan hittas under flera rubriker. Men jag ville bara ta fram det här så att vi är överens om att Sverige gör nog ganska bra i att försvara den biologiska mångfalden och livsmiljöer för de här hotade arterna. Nåväl, tillbaka till betänkandet. Precis som rubriken säger så handlar det här om när tillstånd för Natura 2000 ska vägas in. Och här kommer ju tillkännagivandet som borgarna med SD gick igenom, att utskottet anser därför att regeringen bör återkomma till riksdagen med förslag som innebär att det görs tydligt att det fall där krävs en Natura 2000-tillstånd ska prövningen ske i samband med prövningen av tillstånd i miljöbalken. Det vill säga det som kommer efter att du har fått koncession. Och vän av ordning så har det varit så som beskrivs ovan precis, att man har brukat gå till Natura 2000-tillstånd att de prövas när koncession redan har beviljats och planer på en gruva igång med ekonomiska kalkyler och så vidare. Men regeringen landade i annan ordning i ett fall nyligen, och varför kan frågas. Den 22 december 2020 prövade regeringen ett överklagande av bergmästarens beslut att avslå Boliden Minerals ansökan om bearbetningskoncession enligt minerallagen för Laverområdet i Älvsbyns kommun. Det vill säga man vill att Natura 2000-tillstånd ska meddelas innan bolagets ansökan om bearbetningskoncession kan prövas. Men turerna lär nog inte sluta här. För de här tillståndsprövningarna, Boliden har ansökt om rättsprövning av regeringsbeslut hos högsta förvaltningsdomstolen. Den här ansökan ankom till domstolen den 11 februari 2021. Vänsterpartiet instämmer med majoriteten i utskottet om att svensk gruv- och mineralnäring har stor betydelse för Sverige. Det handlar om arbetstillfällen, ofta till och med i glesbygd där arbetstillfällen kan ha avgörande betydelse för utvecklingen av bygden. Samt givetvis utveckling av välfärd och ny teknik för en grön omställning. Men samtidigt är det ett faktum att gruvdrift har en omfattande påverkan på närmiljön och en genomgående miljöprövning är därför viktig. Väl utformade tillståndsprocesser och en effektiv handläggning bör vara vägledande för den prövning som görs med stöd av såväl minerallagen som miljöbalken. Samtidigt är det viktigt att Sverige även i fortsättningen är ett föregångsland inom mineralnäringen när det gäller hållbar utveckling och våra mineraler ute i världen ses som de mest gröna, om man nu kan kalla jungfruliga mineraler för gröna och hållbara, men att de har den statusen när den är viktig för en gruvnation för Sverige. Och givetvis ska tillståndsprocessen göras effektivt och rättssäkert. Men utanför den skull var ett land där det tar längst tid för något besked överhuvudtaget. Vänsterpartiets syn är den att det borde kunna finnas någon sorts av besked till ansökande företag i tidigt skede om något är extra känsligt när tillståndsprocessen sjösätts. Och i det här fallet är det att Natura 2000-tillstånd ska kanske prövas innan bearbetningskoncession. Och istället för att vara ovisshet i decennier och stora belopp investeras, så borde signalerna kunna ges om någon projekt överhuvudtaget kommer att ha någon chans att få tillstånd. Så borde det vara möjligt att klassa de här till högriskprojekt eller som intressant om ingenting annat ovanligt uppkommer. En sån ordning vinner alla parter på, det är jag övertygad om. Fru talman, vi ställer oss givetvis bakom reservationen som vi har tillsammans med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Jag stannar där och tackar för ordet. Tack så mycket för det. Då går ordet till Amanda Palmstierna, Miljöpartiet, framförande. Varsågod. Thank you.
ordförande, fru talman, tack för ordet och ledamöter och eventuella åhörare. Metaller och mineraler behövs för den gröna omställningen och det är viktigt med en hållbar och ansvarsfull försörjning. Det tror jag att vi alla kan vara överens om. Och samtidigt så kan vi ju inte blunda för det faktum att mineralverksamhet har en stor påverkan på miljön och närmiljön. Biologisk mångfald, grundvatten, dricksvatten och så vidare. Och därför är ju då Miljöpartiets samlade politik på mineralområdet att vi i första hand måste jobba med att minska konsumtionen. Vi kan liksom inte blunda för de planetära gränserna som finns och att vi inte kan fortsätta konsumera ohämmat. Och sen är vår politik också att det är väldigt viktigt med den cirkulära ekonomin och att vi nu har vi liksom trimmat en linjär ekonomi i tiotals år och hundratals år och nu behöver vi verkligen då se på styrmedel för den cirkulära ekonomin. Legala styrmedel men också ekonomiska styrmedel. Men sen är Miljöpartiets politik också att vi utesluter inte nya gruvverksamheter. De kommer behövas för att återvunnet material räcker inte som det ser ut i nuläget helt enkelt. Och då är det viktigt om ett högt miljöskydd och regelverk så företagen tar socialt ansvar och att man ställer tillräckliga ekonomiska säkerheter och så vidare. Och sen också att det är viktigt för alla, såväl företag som de som bor i området, att det är en rättssäker och förutsägbar process. Och det finns ju processer som har dragit ut på tiden, det är vi medvetna om. Och en del faller på regeringen, men det faller också på företag som lämnar in material i kompletteringsrundor och som kanske inte hade alla underlag med från början. Så att det är lite två sidor av den saken också. Och för att komma till rätta med hela den här utmaningen så har ju regeringen då lagt flera utredningar. Vi har då miljöprövningsutredningen som ska bli klar i december i år. Och också den här nyligen lagda då översynen över minerallagen för att få en försörjning av innovationskritiska metaller och mineral. Så det är pågående arbete. Och i beredningen av det här ärendet så har vi ju bjudit in flera olika experter till utskottet. Vi har fått lyssna på myndigheter, vi har lyssnat på mineralbranschen och på Miljöpartiets initiativ så har vi också lyssnat på Naturskyddsföreningen. Och jag tycker det är väldigt viktigt att vi som politiker då utgår från fakta och vetenskap och att vi ser till att balansera intressen för det allmännas bästa och för ett långsiktigt hållbart värdeskapande. Och jag tycker att det här initiativet visar liksom att initiativtagarna går oavkortat mineralbranschens ärenden. Och vi har ju fått höra då opolitiska tjänstemän som säger att EU-rätten ger att det är viktigt att Natura 2000 kommer in i ett väldigt tidigt skede. Att Natura 2000 ska prövas i det tidiga koncessionsskedet och då inte senare i miljöprövningen. Och sen också från flera håll att det blir ju större ekonomiska skador om man får ett avslag väldigt sent i processen. Dessutom så pågår ju då just nu ett ärende hos Högsta förvaltningsdomstolen. En ansökan om rättsprövning som berör bearbetningskoncession och Natura 2000-tillstånd. Så då kan ju vi då från Miljöpartiet tycka att det pågår utredningar, det pågår ett domstolsärende. Och fakta har kommit upp på bordet som visar att det här är ett olämpligt initiativ. Vi tycker att det är bättre då att vi tar de här utredningarna som finns. Vi ser hur man i sin helhet kan få bättre regelverk som tar hänsyn både till miljöpåverkan och till hur vi kan ha en hållbar ansvarsfull försörjning av metaller och mineraler. Och därför så yrkar vi då bifall till Socialdemokraternas, Miljöpartiets och Vänsterpartiets reservation. Tack! Tack för det. Då går ordet till Amanda Palmstierna. Nej, förlåt mig. Inte en gång till. Ordet går nu till Elisabeth Björnsdotter Ram, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Näringslivet växer med stormsteg i norra delar av landet. Förutom batterifabriken Northvolt i Skellefteå så satsar Facebooks anläggning i Luleå och H2 Green Steel
satsar i Boden. LKAB och Boliden satsar stora summor på att bygga ut sin gruvverksamhet och teknikutveckla den befintliga. Just nu har Boliden hamnat i en besvärlig situation där deras undersökningstillstånd snart går ut i deras laverprojekt i Älvsbyn. Eftersom regelkrånglet är för stort och det får förödande konsekvenser. Senfärdiga och osäkra tillståndsprocesser blir en allt mer pressad fråga. Länsstyrelserna runt om i landet sitter med svarte petter i handen. Vad är viktigast? Miljö, klimat eller riksintressen? Behovet av metaller för elektrifiering och omställning till fossilfria energialternativ kommer att kräva nya gruvetableringar och högre krav av återvinning av särskilt de kritiska metallerna. Behovet att säkerställa Sverige och EUs behov av metaller framgår tydligt i EUs gröna giv och EUs åtgärdsplan om kritiska råvaror. Som EUs viktigaste gruvnation så bör Sverige vara det land som påpekar de brister som finns i EUs direktiv. Fru talman, Sverige har sedan århundrande tillbaka varit en stor gruvnation då vi har många mineral- och metallförekomster i vår berggrund. Många av gruvorna finns belägna i norra delen av landet och bidrar stort till den stora ökningen av arbetstillfällen i vår norra landsdel. Gruvnäringen är en väldigt speciell näring då dess lokalisering är fast. Den går inte att omlokalisera. Prövning av tillstånd för gruvverksamhet är en process som involverar ett stort antal aktörer i flera olika steg. Från att en verksamhetsutövare har för avsikt att börja leta malm till att en gruva kan starta krävs flera olika tillstånd. Prövningsprocessen skiljer sig från annan miljöfarlig verksamhet genom att den utöver miljöbalken även innehåller prövning enligt minerallagen. Prövning enligt miljöbalken syftar till att främja en hållbar utveckling medan prövning enligt minerallagen syftar till att möjliggöra samhällets försörjning av nödvändiga metaller och mineral. Tillståndsprövning enligt minerallagen är uppbyggd för att ge förutsättningar för sökanden att nå fram till gruvdrift genom att successivt tillföra projektet ökade ekonomiska insatser och ökade kunskaper. För att en verksamhetsutövare vill börja leta mineral till en eventuell start av gruvverksamhet krävs olika prövningar och utöver dessa prövningar kan verksamhetsutövaren även behöva söka tillstånd för verksamheter som kan påverka ett Natura 2000-område. Övriga tillstånd som kan krävas är exempelvis dispens från terrängkörningsförbud, kulturminnesskydd, strandskydd, artskydd och biotopskydd. Om verksamhetsutövaren planerar provbrytning inom ramen för undersökningstillstånd eller bearbetningskoncession så krävs tillstånd enligt miljöbalken. Fru talman, det jag försöker beskriva är en komplex näring som tar tid. Den är kostsam och den är krånglig. Sverige har under många år legat i topp när det gäller gruvnäring. Men de senaste åren har vi sjunkit på rankinglistan på grund av allt regelkrångel. Och att det tar för lång tid för att hålla för alla nödvändiga tillstånd. Sverige är beroende av en stark och drivkraftig gruvnäring och det finns en rad mineraler i vår berggrund som inte bryts eftersom regelverket är för krångligt och det tar lång tid innan man kan få en lönsam gruvverksamhet. Vårt utskottsinitiativ tillsammans med tidigare tillkännagivanden lyfter på många sätt fram att vi måste se över alla regelverk och göra det mycket smidigare och snabbare att söka tillstånd utan att tumma på varken miljöbalken eller minerallagen. Tillväxtanalys konstaterar att nationell och europeisk praxis inte tar hänsyn till gruvnäringens största utmaning. Att verksamheten, till skillnad från de flesta andra industrietableringar, inte är omlokaliserbar.
Bland annat konstaterar myndigheten att den svenska uppdelningen av tillståndsprocessen med koncessionsprövning och efterföljande miljötillstånd inte uppfyller de EU-krav som finns om en samlad och fullständig miljöprövning som förutsätts i EU:s direktiv för Natura 2000-områden. Myndigheten konstaterar även att den EU-praxis som har utvecklats bland annat gällande Natura 2000 skapar stora institutionella och ekonomiska risker, vilket leder till att prospekterings- och gruvbolag inte vågar investera i Sverige eller i EU. Tillväxtanalys belyste redan 2018 att staten behöver klargöra när Natura 2000-prövning ska ske. Myndigheten konstaterar att staten bör överväga att flytta det som regleras i miljöbalken gällande Natura 2000-prövningar till den senare miljöprövningen. Görs en Natura 2000-prövning i ett tidigt skede så kan den inte bli fullständig, exakt och slutgiltig. En förändring i minerallagen bör göras i takt med EU-rätten så att detta kan bli möjligt. Myndigheten pekar på samtidigt att det ur ett attraktionsperspektiv för investeringar är viktigt att så mycket som möjligt av tillståndsprövningen, det vill säga övrig markanvändningsprövning, finns kvar tidigt i tillståndsprocessen, det vill säga i koncessionsprövningen. Men det är precis detta som vårt utskottsinitiativ handlar om. Att göra nödvändiga förändringar som beaktar EU-rätten men där risken för bolagen i övrigt beaktas. Fru talman, det finns pågående utredningar som rör minerallagen och miljöbalken. Men ingen av dessa initiativ rör dock specifikt frågan om Natura 2000-tillstånd. Utskottet anser därför att pågående arbete ska kompletteras med frågan om Natura 2000-tillstånd. Regeringen bör skyndsamt återkomma till riksdagen med förslag som innebär att det görs tydligt att i det fall det krävs ett Natura 2000-tillstånd ska prövning ske i samband med prövningen av tillstånd enligt miljöbalken. Utskottet anser således inte att ett Natura 2000-tillstånd ska vara en förutsättning för att en bearbetningskoncession ska kunna beviljas. Därför så föreslår utskottet att regeringen bör återkomma med förslag som så snart som möjligt och senast 30 juni 2022, vilket sammanfaller med tidpunkten för då regeringen enligt riksdagens tidigare beslut ska återkomma med förslag om förenklade tillståndsprocesser och kortare handläggningstider. Och därför yrkar jag bifall till betänkandet. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och på Elisabeth Björnsdotter Roms anförande har Amanda Palmstierna, Miljöpartiet, begärt replik. Ordet går först till Amanda Palmstierna. Varsågod. Ja, tack fru talman för ordet och tack för anförandet. Ja, som vi hörde nu i anförandet och som vi också har hört på utskottet så pågår ju redan två stycken utredningar. Och vi har ju också hört att EU-rätten säger att det ska vara i ett tidigt skede. Så att jag undrar då, hur tänker ledamoten kring detta? Är det inte ändå lite märkligt att liksom kortsluta de utredningar som redan pågår idag? Tack så mycket, Elisabeth Björnsdotter Rahm, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Amanda Palmstierna, för frågan. Regeringen har suttit i 7 år och inte gjort någonting. Regeringen har i denna fråga agerat otroligt saktfärdigt. Och de utskottsinitiativ och de utredningar som pågår just nu så innehåller de ingenting rörande Natura 2000-prövningar, oavsett var i processen de ska utföras.
Och jag tycker att det är väldigt viktigt att Sverige ska återta sin topplacering som gruvnation. Och då krävs det att vi har enkla regler och enkla förhållningssätt utemot företagarna som vill påbörja en bearbetningskoncession så att vi kan återigen klättra på rankinglistan. För vi behöver alla de här kritiska mineralerna för att kunna övergå till den fossilfria livsstilen eller fossilfria världen som vi vill och att vi kan få den gröna omställningen som vi så väl behöver. Så att av den anledningen så vill vi skynda på utredningen och vi vill lägga till att det krävs även en utredning som säger att en Natura 2000-prövning som är kostsam inte ska behöva göras i två omgångar. Tack. Tack så mycket, Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, tack för ordet och Elisabeth Björnsdotter Ram, tack för svaret på frågan. Ja, vad gäller då utredningar så har ju den här miljöprövningsutredningen redan pågått ganska länge och den kommer ju levereras nu redan i december i år. Så att regeringen har ju tagit initiativ och har arbete som pågår. Och sen vad gäller då Natura 2000-prövningen så gör man det ju i nuläget tidigt i koncessionsskedet men däremot inte senare i miljöprövningen. Och då tänker jag då att gör man den tidigt så blir det ju mindre risk för stora ekonomiska konsekvenser i ett sen skede. Och sen också då att EU-rätten säger att man ska göra en prövning väldigt tidigt då. Så därför så, mot bakgrund av det så tycker jag ändå att det blir märkligt att nu lägga det här initiativet. Och sen också att just bryta ut en liten tårtbit ur en helhet. För att jag tror ändå att det gagnar såväl mineralnäringen som miljöfrågorna bättre. Om man nu liksom utreder frågan i en helhet istället för att plocka ut en liten bit. Och sen det här också just att det pågår ett domstolsärende. Och då tycker jag också att det blir än mer olämpligt så att säga att utreda just den biten. Att då får man istället vänta ut den juridiska processen i det hela. Tack. Tack så mycket, Elisabeth Björnsdotter Rahm, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Amanda Palmstierna, för frågan. Det jag kan säga det är att jag tycker att det är märkligt att regeringen med dess minister inte har gjort mer på 7 år. Ministern är till och med KU-anmäld i frågan gällande gruvnäring och att det inte händer någonting. Jag nämnde Laverprojektet i Älvsbyn som Boliden nu har dragit upp till högsta förvaltningsdomstolen. Men det finns ett till ärende, Kallak-ärendet i Jokkmokk, som också tillhör Boliden, som fortfarande efter 4 år ligger på regeringens skrivbord och ingenting händer. Därför att, och det här skrämmer både investerare och prospektörer för att eftersom vi har ett så otroligt krångligt regelverk och långa ledtider när det gäller att ta fram beslut. Och det behöver inte Sverige. Sverige behöver en snabb och effektiv ett regelverk och snabba och effektiva lagprocesser och tillståndsprocesser för att vi ska kunna återta statusen som Sveriges ledande eller EU:s ledande gruvnation. Jag vill inte vara beroende av Kongo och Kinshasa och Kina som ledande gruvnationer som använder barnarbete och som inte alls har det krav på arbetsmiljö som vad vi har i Sverige. Och jag vill vara stolt över att vi har en gruvnäring där jag vet att det går rätt till och att det finns en bra arbetsmiljö för de som arbetar i de gruvorna. Och just nu så är vi i ett limbo när det gäller tillstånd och regelverk för att det är så krångligt och det vill inte jag se. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod.
Fru talman, jag vill inleda med att yrka bifall till utskottets betänkande och be om ursäkt att jag sannolikt drar över min anmälda talartid om 6 minuter något. Under den här våren har Sveriges gruv- och mineralpolitik debatterats flera gånger här i den här kammaren. Och det är bra, för det är en av Sveriges viktigaste näringar som genererar arbete, välstånd och välfärd. Och därmed förtjänar såväl allmänhetens som politikens uppmärksamhet. Många har säkert hört talas om LKABs enorma framtidsinvesteringar i Malmberget, där hundratals miljarder ska investeras i vad som beskrivs som en av de största industrisatsningarna i modern tid. Det är fantastiskt, inte bara sett ur nationellt perspektiv, utan också i väldigt hög grad för mig som norrbottning och gällivarebo. Faktum är, fru talman, att om jag går ut på min altan där hemma och blickar norrut, likt jag gjorde här om natten för att betrakta ett helt magiskt norrsken, så avtecknar sig LKABs gruvlava i Malmberget sig mot himlen några kilometer bort. Det är där på min hemort det händer, och det skapar framtidstro. Men en gruva börjar inte så. Jättegruvor som LKABs underjordsgruvor i Kiruna och Malmberget eller Bolidens enorma koppardagbrott i Aitik strax söder om Gällivare uppstår inte ur tomma intet. Det måste börja någonstans. Det måste börja med att någon tillåts leta efter metaller och mineral, och med att någon tillåts utvinna dem. Nu är det ju inte alltid fyndigheter leder till att gruvor blir så stora som de i Kiruna, Malmberget och Aitik. Ja, faktum är att sedan halvtannat decennium är det ju inte alltid fyndigheter leder till någonting alls. Snarare tvärtom, eftersom våra tillståndsprocesser har gått fullständigt i baklås. Så här snart 3/4 in på mandatperioden konstaterar jag att härifrån just denna talarstolen och från ena talarstolen nedanför podiet adresserat denna omständighet i ett antal betänkandedebatter och interpellationsdebatter. Många gånger med en känsla av att tala inför döva öron, för det händer ju ingenting. Nu senast, bara för någon månad sedan, debatterade vi näringsutskottets betänkande 18 mineralpolitik, och jag beskylldes då för att sakna konkreta förslag som var lätta för regeringen att genomföra utan föregående utredning, trots att så inte var fallet. Samtidigt kunde man läsa igår i Svenska Dagbladet att Sveriges näringsminister Ibrahim Baylan menar att det behövs nya gruvor om vi ska lyckas med elektrifieringen. Och fru talman, jag ställer mig frågan, hur då? Hur då, eftersom vi i fråga efter fråga om att förenkla och förtydliga tillståndsprocesserna för att förbättra förutsättningarna för svensk gruvnäring ser hur frågorna förhalas och avfärdas av regeringen. Och så här är det ju också i den här frågan. Jag tror inte att under min korta tid här i Sveriges riksdag och i näringsutskottet att jag varit med om ett så noga utrett utskottsinitiativ som har föranlett utskottet att bjuda in och lyssna till en så lång rad av experter som just det här ärendet. Inget fel i det. Det borgar för en högre kvalitet på ärendet eller på slutprodukten och ett mer välgrundat beslut. Likväl, trots att jag inte kan se några tunga argument för emot förslaget, så reserverar sig S, V och MP. Att V och MP gör det, det må så vara, men att S, vars egen minister så sent som igår framhöll, citat, vi kan inte bara oja oss när vi läser att kobolt utvinns av barnarbetare i Kongo, kommer att trycka på den röda knappen när det är dags för votering imorgon. Det gör mig faktiskt en smula förundrad. För vad är det vi debatterar här idag? Vad är det som regeringspartierna motsätter sig? Är det något slags carte blanche för gruvnäringen att gräva när, var och hur de vill som föreslås? Eller är det någon som på allvar förespråkar ett slopande av de hårda miljöregler som i all rätt reglerar verksamheten? Hade det varit så att så var fallet, ja, då hade jag ju förstått regeringens oro och avvisande hållning. Men hade det varit så, hade Sverigedemokraterna heller aldrig anslutit sig till det här utskottsinitiativet. Men nu är det inte så. Vad det här betänkandet handlar om är var i tillståndsprocessen en Natura 2000-prövning ska göras, inte om. Näringen är tydlig med att framhålla att Natura 2000-prövningen i ett tidigt skede före bearbetningskoncession meddelas.
är problematiskt och medför ökade kostnader. Detta eftersom många avgörande parametrar i det läget ännu inte är kända. En högst relevant synpunkt. När statens egen expertmyndighet sedan tillstår nästan samma sak, att kvaliteten på underlagen i de ärenden som prövas före meddelad bearbetningskoncession ofta håller undermålig kvalitet för att många viktiga faktorer ännu är okända. Då kan jag inte för mitt liv förstå regeringens bevekelsegrunder för att avvisa förslaget om att Natura 2000-prövning ska ske i samma skede av tillståndsprocessen som övrig miljöprövning. I synnerhet mot bakgrund av att detta genererar bättre underlag, vilket faktiskt alla här inne borde vara överens om, är positivt oavsett om man är för eller emot gruvor som företeelse. Om det nu är så som näringsministern och hans partiföreträdare påstår, att man faktiskt inser vikten av en livskraftig svensk gruvindustri, så borde man tacksamt ta emot och utreda eller implementera alla förslag som stärker branschens förutsättningar utan att göra avkall på de strikta miljöregler som vi faktiskt har på det området och som vi på det stora hela är överens om. Eller så fortsätter man att sitta på händerna och invänta lite Lloyd Fraser Institutes nästa ranking av gruvnationernas attraktionskraft att investera i och fråga sig sen lite urvaket varför Sverige fortsätter att tappa i konkurrensen. Man ska nämligen ha klart för sig att förutsättningarna finns. Företagen står redo. Mineraltillgångarna finns. Och vårt kunnande där faktiskt i världsklass. Det som saknas där lite politisk jävlar anamma. Avslutningsvis. Fraser Institutes ranking är talande. 2016 låg Sverige på 8:e plats bland länder som USA och Australien. 2020 landade vi på 36:e plats jämte nationer som Mali och Ghana. Var vi placerar oss 2022 med nuvarande politik, det, fru talman, det står skrivet i stjärnorna, men jag är inte ensam om att vara orolig. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till Helena Lindahl, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Idag så sker flera stora och spännande investeringar i ny och grön teknik. Och det är klart att nu skryter vi väldigt mycket, vi norrlänningar. Men jag såg också att det var på första sidan i Dagens Industri. Och det ska jag säga är att det händer inte varje dag. Så därför så tycker jag gott och väl att ni kan unna oss norrlänningar lite guldkant på tillvaron. Det kommer ju att leda till tusentals jobb. Men det kommer ju också att leda till en mer klimatsmart satsning. Några av de här spännande satsningarna det är ju Northvolt. Och det har vi nog tjatat om i den här talarstolen ganska många gånger. Och de flesta vet ju vad det är. Det är ju en batterifabrik nu byggs utanför Skellefteå. Första linan kommer att vara klar i slutet på det här året. Och området är stort, ungefär som 40 fotbollsplaner, om jag inte minns fel. Och ungefär 3000 personer kommer att anställas där. Men det finns ju också andra spännande industriinvesteringar i norr. Inte minst Hybrit, som vi har pratat väldigt mycket om i utskottet, där SSAB, LKAB och Vattenfall satsar på fossilfri framställning av stål. Och en liknande tanke där stål ska produceras via en fossilfri process är ju på gång i Boden med företaget H2 Green Steel i spetsen. Fru talman, tillgång till metaller och mineral det är faktiskt en förutsättning för det moderna samhället. Och visste ni att ni under er livstid kommer att behöva 800 ton mineral och metaller? Nästan allt som ni ser runt omkring er,
Vi kan börja med ert hem, er lägenhet eller huset där ni bor. Nästan allt som finns där har en koppling till vår berggrund. Tandkrämen som ni borstar tänderna med, smyckena som ni bär på kroppen, vitvarorna i köket, batterierna, fönsterrutorna, mobilen, datorn och högtalaren. Och sen när ni kliver ut utanför dörren så finns det också väldigt mycket produkter från våran berggrund överallt. Bussar, bilar, tåg, broar, lyktstolpar, skulpturer, skyltar och långt mycket mer. Och utan metaller och mineral skulle våra moderna liv helt enkelt vara omöjliga. Fru talman, det är också helt nödvändigt med metaller och mineral för att ta steget in i framtiden. Vindkraftverk, batterier och andra klimateffektiva lösningar kräver det här. Och den gröna omställningen behöver metaller och mineral som vi faktiskt inte har brutit i Sverige tidigare. Och flera av dem finns i våran berggrund. I Sverige så har vi mer än en tusenårig tradition av att både förstå och ta tillvara på bergets råmaterial. De är starten på långa växande värdekedjor och utgör en ryggrad faktiskt i den svenska ekonomin. Och metaller är ju grundämnen och därför så är de ju återvinningsbara hur många gånger som helst. Och då passar de ju väldigt bra in i den cirkulära ekonomin och spelar en avgörande roll för det hållbara samhället. Och metaller som bryts i gruvorna kompletteras då med återvunnen råvara. Ni vet att för att återvinna måste man också tillföra jungfruligt material. Men det här är bra för både miljö och ekonomi och kombinera både primär och återvunnen råvara i förädlingsprocessen. Och bara återvinning täcker faktiskt inte dagens och framtidens behov. En växande befolkning och nya tekniska lösningar för klimatet kräver mer och fler metaller och mineral i det cirkulära flödet. Fru talman, världen behöver som sagt mer mineral och metaller. Och med omställningen till ett klimatsmart samhälle kommer som sagt en ökad efterfrågan. Och när det gäller sällsynta jordartsmetaller som behövs för till exempel framställning av batterier till elbilar, batterier för vätgaslagring, vindkraft, smartphones och drönare, så sker, som jag nämnde tidigare, ingen produktion av det här i Sverige eller Europa faktiskt. Globalt så är Kina den största producenten med 86% av världsproduktionen och endast ett fåtal procent sker då genom återvinning. Men gruvbolaget LKAB försöker utveckla metoder för utvinning av gruvavfall från järn, vilket är väldigt bra och nödvändigt. Och det är också i sammanhanget viktigt att nämna att det även finns en geopolitisk aspekt. EUs blickar riktas ju mot Sverige för att man ska minska beroendet av Kina. Fru talman, gruvnäringen är viktig för Sverige och som jag sa tidigare också bidrar det med tusentals nya jobb och inte minst på landsbygden. Men tyvärr så är det så att långa oförutsägbara handläggningstider för till exempel miljötillstånd har gjort att fler och fler gruvföretag drar sig för att investera här. Och det har vi också sett på Fraser Institutes undersökning att vi halkar ner på den här listan och vi har blivit allt mindre attraktiva som gruvland. Och det är faktiskt inte rimligt att ett företag ska behöva vänta uppemot 10 år för att få ett besked. I Centerpartiet så vänder vi oss emot det faktum att olika myndigheter kan överklaga varandras beslut istället för att tala med en röst. Det skapar en enorm osäkerhet och oförutsägbarhet för företagen. Och vi är också bekymrade att tillståndsprocesserna är så olika runt om i landet. Och att företag ska behöva ta beslut om sin lokalisering utifrån vilken länsstyrelse som bäst kan balansera frågor mellan bevarande av naturområden och hållbar industriutveckling. Så ska det inte vara. Det ska vara samma i hela landet. Och vi upplever inte heller att det finns en balans mellan olika värden. Det har blivit lite väl kraftig slagsida åt att bevara till exempel kulturlandskap och nyckelbiotoper kontra bygga vindkraftsparker, även när påverkan på kulturlandskapet eller artrikedomen är nästintill minimal.
Och slutligen så menar vi också att det finns alldeles för många olika lagstiftningar och prövningsinstanser som är inblandade, vilket lägger en orimligt tung och administrativ bevisbörda på företagen och öppnar ju därmed upp också för godtycklighet och utdragna processer. Fru talman, jag måste tyvärr säga att regeringen har inte lyft särskilt många fingrar de senaste åren för att få bukt med den här situationen. Min kollega Elisabeth Björnsdotter Ram nämnde Boliden, och det var ju så att när Boliden för någon månad sedan meddelade att de överväger att lämna Sverige på grund av de här utdragna och svåröverblickbara tillståndsprocesserna, ja, då reagerade näringsdepartementet och statsrådet Ibrahim Baylan, och man tillsatte en gruvutredning för att underlätta problematiken. Men det intressanta är ju att den här kommer lägligt nog att vara klar strax efter valet 2022. Och konsekvensen av att företag som Boliden överväger att lämna Sverige, det är dels att tusentals arbetstillfällen går helt förlorade, och dels att Sverige går miste om att ha på sig den här ledartröjan i den fossilfria gröna omställningen som regeringen ofta talar om att vi ska ha. Och svensk miljölagstiftning är bland de striktaste i världen, och det vill vi fortsätta att se även med förenklade tillståndsprocesser. Och våra svenska gruvbolag har kommit längre i hållbarhetsarbetet än något annat land faktiskt. Och väljer de då att flytta utomlands, då finns det också risken att utvinning och bearbetning kommer att ske på ett mindre hållbart sätt någon annanstans, långt bort, så länge inte vi behöver ha det bakom vår egen husknut. Och det är också länder där man inte alltid har så väldigt bra arbetsvillkor eller särskilt om ens existerande miljölagstiftning. Fru talman, i slutet på i slutet på december 2020 så meddelade regeringen att man hade beslutat att införa ett krav på Natura 2000-prövning, vilket betyder i områden med höga naturvärden, kan man säga på ett enkelt sätt, och att det ska ske tidigare i processen, för den kommer man inte undan om det är så att man är intresserad av en brytning i ett Natura 2000-område. Men då beslutade regeringen att det här skulle tidigare läggas. Och det är klart att initialt kan man ju tycka att ja, men det verkar väl bra. Då kan man ju på en gång få veta om det här är bra eller dåligt, och det kostar mindre pengar och man behöver inte liksom lägga så mycket energi och resurser på det här. Men det är faktiskt inte så enkelt. Därför att i ett tidigare skede så vet man inte särskilt mycket om fyndigheten. Man vet inte exakt alltså var man ska avgränsa området. Man vet inte heller exakt vilken påverkan det har kanske på närliggande vatten eller närliggande områden. Och vad det här betyder, det är ju att det här blir en kosmetisk produkt. Det vill säga någonting som man förmodligen kommer att få göra om en gång till i ett senare skede i samband med miljöprocessen, miljöprövningen. Och då kommer ju det att kosta ännu mer pengar, ännu mer energi och ta ännu mer längre tid. Det kommer knappast att attrahera gruvbolag att vilja investera i Sverige. Så jag säger så här, att ni som röstar för en tidigare läggning av det här ska också vara medvetna om vilka konsekvenser det här ger. Det här liksom är både processekonomiskt dåligt, det är orättssäkert, och dessutom ska jag vilja säga, det är ett enormt slöseri med skattepengar. Tack för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Larry Söder, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Som medborgare i vårt avlånga land så kan man ju konstatera att gruv- och mineralnäringen är en mycket viktig basnäring för Sverige. Detta är ett faktum sedan flera hundra år tillbaka, och vi ser att näringen kommer fortsätta att vara en nödvändig pusselbit när vi som nation vill göra nästa tekniksprång för att digitalisera och elektrifiera vårt samhälle. För att detta ska vara möjligt kommer vi till exempel att behöva söka efter råvaror
som gör det möjligt att tillverka till exempel batterier som vi har diskuterat i debatten tidigare här, i tillräcklig mängd. Vi vill därför inte, som kristdemokrater, inte bara värna utan också vidareutveckla svensk gruv- och mineralnäring. Tyvärr ser vi gång på gång att regeringen är vinglig i sin hantering av denna basnäringen. Ett exempel är det besked som gavs då regeringen nyligen avslagit Bolidens överklagan angående gruvetableringen i Laver. Detta är också efter en våt filt över den processen i över 4 år. Det vill säga man har, förutom att man faktiskt fick ett avslag, också har väntat i över 4 år på ett beslut. Vilket är fullständigt vansinnigt när det gäller att behandla företag på det sättet. Och det är inte bara detta företag som har larmat om det, utan det är flera företag som har larmat gällande frågan om saktfärdigheten. Bolidens kommunikationsdirektör har uttryckt att det har tröttnat på massan av krav, krångel och oförutsägbara processer som stoppar nyckelinvesteringar i Sverige. Då måste vi titta på andra länder, säger han. Det gör mig som medborgare i Sverige väldigt orolig. Gruvan i Laver skulle kunna skapa tusentals jobb i Älvsbyns kommun och vara en betydande del i klimatomställningen, som de allra flesta av oss faktiskt är anhängare av. Men när regeringen agerar på ett senfärdigt sätt och inte prioriterar en av pusselbitarna i en värdekedja som gruvnäringen är, då blir situationen med oförutsägbara tillståndsprocesser och krångel ohållbar. Företag måste se sig om efter andra lösningar i andra länder. Är det verkligen det, den situationen vi vill ha i Sverige? Att företag flyttar sina investeringar till ett annat land? Vi som kristdemokrater är djupt bekymrade över det svenska regelkrånglet. Det är ett genuint hot mot Sveriges möjlighet att fortsätta utvecklas som industrination. Vi kristdemokrater tror att det finns goda sociala och miljömässiga skäl att gruvor etableras och utvecklas i Sverige istället för att vi importerar ifrån länder som har undermåliga villkor där exempelvis mänskliga rättigheter och miljökrav inte är tillräckliga. Mellan att välja att etablera gruvor i andra länder där man inte tar hänsyn till mänskliga rättigheter och miljökraven inte är tillräckliga, så väljer alltså vår regering att skjuta företagen till andra nationer istället för att ta vara på de möjligheter som finns i Sverige. Det tycker jag är ganska fascinerande. Vårt gemensamma ansvar för att bedriva en hållbar värdekedja genom hela processen för exempelvis batteritillverkningen är prioriterat. Detsamma gäller vår planet som vi ska bruka efter förnuft men inte förbruka. Här måste vi ta ett gemensamt ansvar. Hanteringen av gruvföretagen från regeringens sida riskerar nu att få en företagsflykt från landet, hävdar jag. Vilket för Laver i detta fallet gäller en Bolidens besked från regeringen skulle innebära en otrolig förlust för det närsamhället. Anledningen till att vi står här idag gäller ett utskottsinitiativ som pekar på de långa ledtiderna för att få ett tillstånd för en ny gruva och den osäkerhet som tillståndsprocessen innebär. Både för den sökande men även för de som påverkas av en tänkt gruva. Dessutom har hanteringen av Natura 2000-tillstånden utökat osäkerheten ytterligare. Därför är det angeläget för oss kristdemokrater att frågorna kring dessa tillstånd tydliggörs. Att vid det fall där det krävs ett Natura 2000-tillstånd att det görs i samband med prövningen av tillstånden enligt miljöbalken samtidigt som ett Natura 2000-tillstånd inte ska vara en förutsättning för att en bearbetningskoncession ska kunna beviljas. Den senare frågan har även lyfts tidigare i kammardebatter detta året, vilket visar på vikten i denna frågan. Inte allra minst ur ett hållbarhetsperspektiv för att kunna klara av en omställning till ett mer hållbart samhälle framöver. Därför är det också angeläget att regeringen får uppdrag att återkomma till riksdagen. 30 juni 2022 står det, jag tycker att det är sent, men det är det datumet som finns. Jag yrkar bifall till betänkandet. Tack så mycket. Och nästa talare är Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod.
Tack för talman, tack för en god debatt om det här väldigt angelägna, får man säga, ämnet, som ju också är ett ämne med mycket svåra avvägningar, får man säga. Mycket svåra politiska, principiella avvägningar. För talman, det är ju så att vi som människor och vi som riksdagsledamöter, får man säga, står inför en mycket stor utmaning i att få till stånd den klimatomställning som behöver ske. Den klimatomställning som behöver ske för att vi ska kunna ha ett drägligt liv på hela jorden, också här i Sverige, även i framtiden. Och fru talman, i den klimatomställningen, och det har sagts tidigare i debatten, men jag upprepar det, i den klimatomställningen så behöver vi god tillgång på en rad olika mineraler, metaller, sällsynta jordartsmetaller, helt enkelt för att den gröna omställningen ska kunna gå effektivt och ska kunna komma till stånd. Och fru talman, vi slår ju oss ofta för bröstet, får man säga, här i den här kammaren och i internationella sammanhang när vi träffar våra kollegor från andra parlament, över hur långt vi har kommit i klimatomställningen här i Sverige. Vi är såklart inte nöjda, men vi har ofta kommit längre än vad många andra har gjort. Och vi ställer ofta väldigt tuffa krav på andra länder att komma ikapp oss och gärna komma förbi oss också om vi inte snabbar på oss här hemma själva. Och jag måste säga, fru talman, att om man ställer så tuffa krav som vi ställer på klimatomställningen både här och i andra länder, då måste man också ta ansvar för att den går att genomföra. Då kan man kan inte bara ställa krav på att minska utsläpp till exempel. Man måste också ställa krav på att det finns möjligheter att göra detta. En sån sak är att vi måste se till att det finns en god tillgång på olika mineraler, metaller, sällsynta jordartsmetaller. Och för talman, det är ju av det skälet som det är viktigt att vi har en rättssäker och fungerande process kring att få fram de här sakerna ur marken, helt enkelt. På enkelt språk, det behöver gå och man behöver funka. Man behöver lätt kunna fatta hur det funkar och börja med en gruvverksamhet för att få de här viktiga sakerna ur jorden. Men fru talman, det är ju också så att vi ställer stora krav på oss själva och på andra länder när det kommer till mänskliga rättigheter, när det kommer till olika miljöaspekter, alltså inte det som är strikt klimat utan det som handlar om miljö. Och som liberal så är man ju också väldigt mån om äganderätten, som ju också är i Sverige en lagstadgad grundläggande rättighet, men det är också en av de grundläggande mänskliga rättigheterna. Och det är ju med den här typen av lagstiftning, det här är ju en väldigt gammal lagstiftning, får man säga, och en lagstiftning som i sin grund kom till stånd långt innan man gjorde den här typen av avväganden mellan miljö och klimat och mänskliga rättigheter. Så det är klart att den behöver ju ofta uppdateras av oss, och det finns nog många långa debatter framför oss här i kammaren. Men för talman, det är ju i den här avvägningen som den här debatten ligger. Och jag menar att man är lite hycklande om man som politiker både säger att vi ska lösa klimatomställningen och samtidigt försvårar för att bryta de här sällsynta jordartsmetallerna eller metaller, mineraler som vi behöver. Om man försvårar det samtidigt som man är för klimatomställningen. Men man skulle också, fru talman, vara en hycklare ifall man var ute i världen och förespråkade stor respekt för mänskliga rättigheter, stor respekt för äganderätten, stor respekt för miljön och samtidigt drev fram processer i Sverige som var alldeles för hastiga och som inte tog hänsyn till de här värdena. Det skulle också vara ett hyckleri, och det är ju precis på den där balanspunkten som vi befinner oss. Jag menar att vi behöver lagstiftning och processer som tar mycket stor hänsyn till kulturlandskap, till olika former av miljövärden, till de levnadsförhållanden som gäller för de människor som lever, bor, verkar på de områden som vi pratar om. Till äganderätten,
Det är ganska många människor i Sverige som är oroade över vad som ska hända i deras trädgård och på deras mark och i deras bakgård, och där de har haft verksamhet under många, många, många år, både i norr och i söder, om det får exploateras helt fritt. Och fru talman, det är ju av de skälen, för att vi ska kunna få en god bedömning och för att vi ska kunna få en god avvägning där vi kan fortsätta driva klimatomställningen framåt men ha respekt för de här andra värdena, som vi behöver en process där som är förutsägbar, som är rättssäker. Som, det gör ju både att företagen har goda möjligheter att göra detta och tillgodose behoven av de här viktiga jordartsmetallerna till exempel. Men det gör ju också att de personer som till exempel är emot detta får bättre möjligheter att driva sin sak om processen är förutsägbar och rättssäker. Men det är ju också av det skälet, fru talman, som det är viktigt att saker och ting sker i rätt ordning. I det här fallet så handlar det ju om att när det tillståndet som vi debatterar här i kammaren idag ska komma till stånd, så vill vi att man ska kunna, att den bedömningen ska göras med mer kunskap, mer kött på benen, mer kunskap om vad det är för någonting man egentligen bedömer, så att det blir en högre kvalitet på bedömningen. Vi står inte bakom det här därför att vi tycker att man ska prioritera ner något av de här andra värdena, utan helt enkelt för att vi ska få en långsiktig balans mellan alla de här olika värdena, för att vi ska ha respekt för mänskliga rättigheter i Sverige på samma sätt som vi ställer krav utomlands. Vi ska ha respekt för miljön i Sverige på samma sätt som vi ställer krav utomlands, för att vi ska kunna ha en klimatomställning i Sverige på samma sätt som vi ställer krav utomlands. Det är därför som vi behöver enkla, rättssäkra, transparenta processer helt enkelt. Och det är därför som det här ärendet är viktigt. Tack för talman. Tack så mycket. Och på anförandet så har Amanda Palmstierna, Miljöpartiet, begärt replik. Varsågod. Talman, tack för ordet, och Joar Forssell, tack för anförandet. Jag hade inte tänkt att ta replik, men nu kunde jag inte låta bli när Joar Forssell uttrycker att vi skulle vara hycklare vad gäller försörjning av innovationskritiska metaller och mineral. Och då måste jag ändå fråga hur Joar Forssell tänker, för att nu har vi precis tillsatt en utredning som syftar just till att titta hur man kan då få en bra försörjning av innovationskritiska metaller och mineral. Den har tillsatts nu, men det har också pågått arbete på SGU under flera år med flertalet uppdrag där man då har kartlagt var det finns innovationskritiska metaller och mineral. Man ska titta på både då primära källor och sekundära källor, och sen så har det då fortsatt att läggas uppdrag och resurser till detta. Och just nu så jobbar SGU också med ett system, en databas där man ska ha en spårbarhet över sådana metaller och mineral. Och därtill också då, apropå mänskliga rättigheter, att Sverige är en stark röst för den due diligence-lagstiftningen som tittar på då metaller och mineral i leverantörskedjor bland annat. Så min fråga till Joar Forssell är då, att hur får ledamoten ihop det här med att vi inte skulle ta ansvar för de här frågorna helt enkelt? Tack så mycket. Joar Forssell, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Jag får säga att jag är lite förvånad över frågan. Det, om man lyssnade på debatten där hemma och inte togs med storm av debatten här i kammaren, så hörde man nog att jag sa att det är hycklande. Jag menar att den här debatten är på en balanspunkt. Det är hycklande om man säger sig att man bryr sig om klimatvärden, mänskliga rättigheter, alla de sakerna jag räknar upp, och samtidigt motsätter sig rimliga processer här i Sverige för att få fram sånt som vi behöver ur marken för att göra till exempel klimatomställningen. Det är hyckleri. Jag sa egentligen inte att Miljöpartiet gjorde detta. Jag menar att alla partier, får jag säga, i Sveriges riksdag befinner sig någonstans på den där balanspunkten och vickar lite åt det ena eller andra hållet. Jag kan personligen tycka att i det här fallet som vi debatterar här idag, att det
inte vore orimligt att se över helt enkelt det som jag uppfattar att vi gör, att vi ser över hur byråkratin går till, vilken ordning vi gör saker. För mitt perspektiv handlar det här om att stärka och göra den mer rättssäker och mer kunskapsbaserad, den bedömningen som ska göras. Vi är inte emot att det görs en sån här bedömning, tvärtom så är det en viktig del. Och jag tycker också att mycket av det som ledamoten Palmstierna lyfter här är positiva saker. Det har ju varit Miljöpartiet, Vänsterpartiet får man säga, och Liberalerna som har varit de partier i riksdagen som har varit mest för den här due diligence-lagstiftningen till exempel. Och jag uppfattar också som att Liberalerna och Miljöpartiet ofta är fränder när det kommer till de här frågorna. Sen hade jag väl önskat att vi hade kunnat nå oss närmare just det här ärendet, för jag uppfattar inte som att det finns en konflikt i att vi båda tycker att det behövs en balans mellan de här värdena. Här upplever jag det som att ärendet i riksdagen beslutar om idag handlar om att göra processen enklare och mer rättssäker och mer kunskapsbaserad. Tack. Tack så mycket, Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, tack för ordet, och jag får själv tack för förtydligandet. Det tycker jag låter som en mycket rimligare linje, och jag kan hålla med om att den här balanspunkten är något som alla partier behöver tänka på. Absolut, att vi tar ansvar här hemma och att vi tar ansvar för andra länder. Det är en helt rimlig linje. Men jag vill ändå vända mig mot det här. Jag hörde att Johan Forssell uttryckte sig som att man behöver ta saker i rätt ordning, och det instämmer jag helt och hållet i. Och här kan jag tycka då att det är väldigt rimligt att man liksom inte föregriper då de här två utredningarna som är på gång, och att man heller inte egentligen föregriper då det här ärendet som ligger hos domstolen. Jag tycker det vore bättre att man tar saker i sin helhet, att man utreder dem ordentligt istället för att liksom plocka ut denna lilla del av det hela. Och det jag är ju väldigt orolig för att det här initiativet kommer att leda till att man liksom får man utreder en liten bit, och så saknar man den här stora helhetsprocessen. För att jag tror att vi behöver ha den här, se på synergieffekterna, se hur saker och ting hänger ihop ordentligt. Och anledningen också till att den här utredningen har fått så pass lång tid är för att man verkligen ska kunna titta på det här på ett ordentligt och bra sätt. Eftersom vi vet att det finns problem på olika håll och kanter. Liksom från tillståndsprocesser till att till exempel länsstyrelsen behöver mer resurser för att kunna arbeta med det på ett ordentligt vis. Så att, hur menar Johan Forssell då att det här liksom, att den här tårtbiten blir att ta saker i rätt ordning, är min fråga helt enkelt. Tack. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Johan Forssell, Liberalerna. Varsågod. Tack för talman, och tack för frågan tillbaka ska jag säga också. Det är ju så här att skälet till att det här ärendet, som jag uppfattar, nu är det inte vi som har tagit det här initiativet, men jag uppfattar det som att skälet till att det här initiativet togs är det som i vår diskussion ju har beskrivits som en praxisförändring. Och det är klart att en praxisförändring skulle man också kunna då hävda helt enkelt är ett avsteg från en process där man har precis den typen av stora, breda grepp som ledamoten Palmstierna förespråkar. Jag är helt för stora, breda grepp, särskilt i de här frågorna. Och Sverige har ju en situation, får man säga, där vi som nation har kommit långt i teknikutveckling och där vi är duktiga på att bryta saker, där vi kan vara ett föredöme i världen på att göra det på ett klimatsmart sätt och med respekt för mänskliga rättigheter och så vidare. Men vi är också ett land som där det inte är helt okomplicerat. Dels på grund av respekt för mänskliga rättigheter för de som lever och bor och verkar där man vill bedriva olika former av brytning i jorden, av respekt för äganderätten. Det beror lite på i vilken landsände man bor i det här landet, vilket av de sakerna man lägger störst fokus på. Men såklart också med hänsyn till miljön och särskilt då kanske med vår tanke på vår höga svansföring internationellt. Och jag hade väl önskat egentligen att vi, om jag fick önska helt och hållet, att vi inte hade haft det här ärendet i vårt utskott, utan att vi istället hade haft en sammanhållen process där vi ändrade lagstiftningen tillsammans och i liksom bred politisk enhet med respekt för alla de här olika värdena. Nu har ju situationen skapat att det här ärendet helt enkelt kom fram på vårt bord, och då får man ta hänsyn till det, och med det beaktande så har vi landat där vi har landat helt enkelt. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda till näringsutskottets betänkande 16. Natura 2000-tillstånd vid ansökan om bearbetningskoncession. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Och vi övergår till att debattera näringsutskottet.